Men varför släppte vi? Eller vem var det som släppte? Vad var det för ljud? Jag vet inte. Varför är det tempo nu? Flyser du bara i killarna? Ingen aning. Kan det vara någon med propparna eller? Vill du ha proppskåpet till? Med den här lampan. Vad testa om det funkar normalt. Yep. Verkar så. Ja. Är det fel på lamporna? Ja, ser jag. Nej, vi känner bara för att vi inte har tända. Ja, ja, de är inte synder. Äckla mer. Nej. Han var inte med oss. Han var ju här. Han gick upp med er. Men han gick ju ner med er. Men vi går och kollar efter Buster. Ja, ja. Jag stannar kvar killar och neger. Ja, gör det. Så killar Buster som bil igår. Varför lämnar han mobilen? Ingen aning. Så vi kommer tyvärr inte kunna ringa. Ja, men han är ju där nere. Buster, är det du? Är jag såg dig. Var Buster där? Hej, kom fram. Ah! Alla, var det? Men vart Kevin? Han var ju precis här. Han kan ju inte bara försvinna. Alla grabbar, kom fram nu! Nej, men de håller på bara för Halloween. Hey, killa, lägg av! Kom fram! Hey, vi bara delar upp på snabbt och hittar dem. Ja. Går det? Kasper, vart är Kevin? Alla, Kasper är precis här. Kasper, vart är du? Har du den förresten? Var inte det du? Nej. Man var ju nyss här. Är det något annat här med oss? Eller det var bara vi som gick in? Ja, det var ju det. Det kan inte vara någon annan här. Nej, men alltså jag tänker bara lamporna höll på. Alla ja, bara försvinner. Det kan ju inte bara vara de som håller på. Det måste ju vara något annat. Men är de här nere eller? Ja, så de kan ju inte bara försvinna. Nej, men alltså det känns det. Det måste ju vara någonting. Mm, det kan ju inte bara vara vi. Albin!